Amerikansk jumbojet fick idag nu. Så Barvas cruise gate. Och här har vi den lilla lounge-rampen. Jaha, får vi se Trick här? Först på plats Fredrik Jonsson, fakey, nej. Han höll nästan på att klara det. Här har vi Magnus. Han åker upp. Hur han åker. No, nästan så han klarar det. Här har vi Ramiro Persson. Som laddar upp för sitt nästa trick. Han ska, vad ska du göra? Akta dig Magnus. Jo, ja, han klarar det precis. Och här har vi Magnus som laddar upp. Han ska göra en fakey. Får se en fakey, Magnus. Nästan. Han satt på, jag får beklaga. Ja, vi förstår. Det var trick gjort av Ramiro Persson. Här kommer Fredrik, han ska också göra en fakey. Åh, oh, han kommer över koppingen, men det är lite problem där. Nej, får vi se lite professionellt. En oh, där, en ollie. 180 grader. Här har vi. Ora, men nästan klar. Ja, lite ja, mer fart. Han kommer på att farten är en fake, måste man ha mer fart. Mhm. Vad är det så här? Är en hållig bak. Och Magnus klarade nästan. Han åkte upp, han åkte ner och han rörde koppingen och kunde rulla neråt. Fredrik Fake, i egen hög person. Åh, oh, nästan. Och där har vi, ja, vem har vi här? Vad heter du? Filip. Va? Filip. Jag sa Filip. Vad tycker du om skateboarding? Bra. Är det roligt? Roligt att se sin ärade kusin köra skateboard. Och här har vi lite striptease. Gör en, olla så där igen, Ramiro. Olla så där igen på rampen. Jag fick inte med det. Okej. Oh, det är nästan där. Lite till. Fredrik the Skater ska ge skateboarden till Ramiro. Där kommer Ramiro och han tar fart. På ett fel håll. Ja. Okej. Okay. Action. Oh, perfekt. Och där kommer Magnus. Ja, hur får man med sig brädan? Jag vet faktiskt inte. Akta fake! Det sitter fast där nu. För ni inte komma på den där kanten. Nu ska du egentligen kunna få med dig. Där kom han. Nästan fake. Du ser så igen, men. Ja, jag tycker du passar. Hallå, Gans. Han får ner med en slutsats. Lite fort till en fake.
Sluta upp och ner, Ramiro. Skärp dig. Skärpning. Ja, just det. Batterierna tar slut när man vänder på en kamera. Ja, det gick inte så bra, men jag brukar kunna det. My name is Tony Hawk. Filma in min rock and roll, Miro. Filma in min fake, Miro. Ja, det ser ut då. Filma Fredrik. Det är alltså Josés trick det där. Jag gjorde nästan en fake. Filip, tycker du ungarna är bra på att köra? Ja, det är bra. Ja, det är synd, Fredda. Ja, det tycker jag också. Oj, inte svär i fjäderrutan. Det är alltså skateboardgänget, tre stycken, med två brädor. Ja, det var illa, eller hur? Jajamän. Fy fan om du hoppar på mig! Du kommer där! Ta en håll nu. Hej då, Kosa. Snyggt! Smile! Pappa, vill du visa hur man gör? Nu! Wow! 720 Magnusson! Magnus har lärt sig droppa. Här kommer Fredrik. Och gör en... Han gör en stå på... Och här kommer Felix. Nej, vad heter det nu? Filip. Filip. Tänk vad dum jag är, det är Felix. Jaha, Filip. Vill du prova? Vadå för något? Skateboard? Ja. Ja, kom då. Jo, oh, det går nästan bättre. Ja, just det. Bäst åka så. Ställ dig nu. Vi ska se om det går bättre. Ställ dig på den. Och sen fötterna ännu där. Sen där. Där, ja. Och nu kan du. Jag gör sådär, gör så här. Som du brukar. Som du brukar. Det är bra. Gör det lite snabbare, fram och tillbaka. Försök. Tryck ner bakfoten, då går det. Fortsätt. Bam. Ted, hitåt. Ha lite mer träning, sen klarar du det. Stå på fast mark, eller du får göra hur du vill. Försök igen. Starta om från början.
Gör det den här gången också. Du måste ha hög fart så att du kan rulla upp där, Magnus. Vad skulle han försöka med? Jag ska ha med mig. Jag klarar det. Så gör man en normal. Gör en rock'n'roll, Mira. Bra, tillbaka nu, nästan. Du måste ha lite högre fart så att du rullar lite längre, förstår du? Sen är det bara att trycka ner den, kicken, alltså, ja. Nästan. Du måste ha högre fart. Det var ingen fake. Akta, nu kommer min. Nej, för låg fart. Akta på brädan. Men jag backar.